Kakaopulvret Oboj slut i Sverige. Privatpersoner säljer dyrt på nätet, skriver svenska.yle.fi. Alltså, det är verkligen beroende av sitt pulver där i Sverige. Det har ju gått så långt att man har tagit bort de blåa ljusen på allmänna toaletter och bytt ut dem mot vanliga lampor så att folk ska kunna blanda sin kakao. Oh boy. Ta det!